De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V4:ans andra avdelning. Mellan hästar så är det nummer 6 Västerbo Calvados som öppnar bra innanför. Där finns 3 Lovat Futura. Så är det nummer 7 New Light Koger som är hängande där ute i tredje favoriten som kommer fram. Så galopperar favoriten 7 New Light Koger. Fram i andra spår då istället nummer 5 Yankee Bowler. Som kommer upp till 6 Västerbo Calvados i andra spår. Sedan har vi nummer 11 Spring Alone som tvåa. Sedan följer där utvändigt läge för nummer 8 Stern i tredje par. På väg upp till 500 meter. Favoriten finner snart fältet där nere i kön. Vi kommer till halvvalspassering. Lugn inledning. 1.14,5. Ta sats här då via spåren gör nummer 15 Bellsap. Som kommer farandes här via tredje spår fram till ledande och anförande nummer 6 Västerbo Calvados. På väg att pressa utvändigt nummer 15 Bellsap, 6 Västerbo Calvados. På väg att få släppa täten här då till Peter Ingves som är offensiv här bakom nummer 15 Bellsap som har tagit över täten och är på väg upp till passering för 1000 meter. Galopp hade vi på innerspår också för nummer 3 Lovat Futura. 14,6 är tidsnoteringen. Diskvalificerad nummer 3 Lovat Futura, Kim Eriksson. Andra par utvändigt sedan till 9 Rose Access följt av nummer 14 Engine Interface. Invändigt läge för nummer 12 Prototype Hanover följt av 13 Young Blood. Strax ut på sista bottre med nummer 15 Bellsap där fram i täten. Fram i andra spår nummer 1 Savoy. Som söker närkontakt här ute på den sista botten långsidan. Rygg på ledaren 6 Västerbo Calvados följt av stallkamraten 5 Yankee Bowler. Men det är 15 Bellsap som strax ska ge sig in här i slutsvängen. Attacken kommer då från nummer 8 Stern via tredje har med sig släptåg. Tvåa i tredje spår, 9 Rose Access. Först i andra jobbar nummer 1 Savoy. Här kommer nummer 8 Stern och Jim Oskarsson farandes via tredje på väg upp utvändigt nummer 15 Bellsap. Där bakom tassar också strax full anfallsord ifrån nummer 9 Rose Access. Men de har en bit fram till nummer 15 Bellsap som kommer att komma först in på upploppet. Full marschorder då ifrån Rose Access. Så återkommer också nummer 7 New Light Koger med 15 Bellsap som leder. Här kommer Rose Access upp på utsidan. 15 Bellsap, 9 Rose Access är på väg upp på utsidan. Är på väg att avgöra loppet här den sista biten för Peter Untersteiner som kommer att sätta dit. Nummer 9 Rose Access.